Temat på en Wordpress-sajt var ju det utseende som vi hade på sajten eller det utseendet som vi vill ha på sajten. När vi hanterar teman så finns det några saker som vi kan, några vägval vi kan ta. Vi kan väl titta lite grann på olika vägval helt enkelt. Det finns några sätt att få sajten på det sätt som du vill ha den. Du kan antingen göra som så, det är den lättaste lösningen. Du hittar helt enkelt ett tema som typ passar, ett tema som typ funkar på det sättet som du vill. Det finns med Wordpress följer det oftast med en tre teman ungefär. Du kan välja något av dem helt enkelt. De här tre teman du fick med, de heter oftast 20 någonting, 20 och så utgivningsår på det här. Du kan modifiera dem en aning för att kanske få till det utseendet som du, som du vill så att säga. Du kan eh, använda en, det här är nästan i jobbighetsnivå så att säga, de här är listade. Eh, du kan utgå från en vanlig HTML-driven sajt och sen kan du lägga in Wordpress-anrop för att fylla ytorna på din vanliga HTML-sajt på det sättet som du vill ha det. Om du befinner dig till exempel borta vid navigationen där du har din navigation så kan du be Wordpress att skriva ut sin navigation där, exempelvis. Det finns så kallade nakna teman också. Det är teman som innehåller all funktionalitet som finns. Alla POP-filer är jättebra skrivna. Det finns inte någon stilmall. Stilmallen är blank, så med ett naket tema så är det helt enkelt du som skriver stilmallen och bara stilmallen. Stalkers är ganska vanligt, Bones eller kanske mest vanligt, eh, underscore S för att eh, göra eh, temat på det sättet som, som man kan göra utifrån det här nakna temat. Vi kan också, eh, det hamnar väl mer eller mindre under kategorin temahantering men om vi installerar elementor så kan vi, som är ett plugin visserligen så kan vi utifrån elementors sidbyggare skapa den sajten som vi vill. Jobbigaste sättet är att börja från ruta 1 och skriva allt från grunden så det finns flera olika sätt vi kan använda oss av för att få sajten precis som vi skulle vilja. Hela grejen med att använda tema är att vi separerar design av någonting från innehållet. Det är det som är grundstommen så att säga med just ett tema att separera just design och innehåll ifrån varandra. Men vi kan göra väldigt mycket mer med tema. Ett tema om vi tittar på vad ett tema är så Finns det i Wordpress under Wp content finns det en mapp som heter Themes. I Themes-mappen läggs temat som en undermapp och alla undermappar som finns där är olika teman som man kan använda sig av. När du laddar hem ett nytt tema så är det i den mappen det lägger sig. Alla teman ligger samlade under Themes-mappen helt enkelt. Det varje tema ska ha är åtminstone två filer. Vi ska ha en fil som heter index.pop som innehåller vad som ska skrivas ut och vi behöver ha en fil som heter style.css som innehåller hur det ska se ut när det skrivs ut. De två sakerna är nödvändiga att ha. Jag skulle även vilja klassa in filen functions.pop som nödvändig också men den dagen den sorgen. Tänkte vi skulle ta och titta på ett litet exempel på hur en enkel stilmall skulle kunna tänkas se ut. Det första som finns i stilmallen är ett kommentarsfält innehållande en del saker. Det här är metadata om mitt tema. De här sakerna måste jag ha med. Inte alla rader ska nämnas men varje Style.css som måste heta just Style.css också innehåller ett kommentarsblock längst upp innehållande metadata om temat. Jag kan inte välja vad jag vill i detta kommentarsblock. Det finns vissa namn som jag ska ha. Exempelvis Theme name måste vara med. Theme name kolon är namnet på mitt tema. Här kan jag skriva in mitt coola tema till exempel om det är det som temat är. Theme URI. Inte nödvändig, men eh, om mitt coola tema har en hemsida, alltså inte inte personens hemsida utan temats hemsida tillverkaren. Låt oss säga att det finns ett bolag som tillverkar tusen teman och eh, det bolagets hemsida kan man ha med där. Description är en sak som måste vara med. Description innehåller en kort förklaring till temat. Vad det är för tema helt enkelt. Author, vem som har gjort temat. Author URI på samma sätt. Den som har gjort temat. Kanske om en, en webbbyrå har tillverkat temat så vill jag kanske ha author URI, alltså länken till webbbyrån där. Template. Template-raden behövs bara om det är ett Child-tema. Vi kommer in på vad ett Child-tema är senare. Eh, är det inget Child-tema så behöver jag inte ha med en template-rad. Är det Child-tema så måste jag ha med en template-rad. Också valfritt är version. Alltså om det här är version 1 eller 2.7 av temat som, som jag använder mig av. Så det första som finns i style.css är i alla fall eh, information om temat. Jag måste ha med information om temat. Jag måste ha med exempelvis Theme name för att kunna ge temat ett namn. Jag måste ha med en description som ger en kort förklaring till vad det är för någonting. Så det finns några saker som måste vara med. Ni kommer att bli kompisar med dokumentationen kring Wordpress så man kan kika upp i dokumentationen vilka fält som måste vara med, och vilka fält som är bra att vara med och vilka fält som inte behöver vara med. Efter det där är färdigt, vi brukar kalla den för headen i Style CSS. När headdelen är klar så kommer helt enkelt bara vanlig CSS efter det. Jag har till exempel skapat en klass rubriker och där vill jag ha en viss stil på de här rubrikerna. Så efter stilmallens headerdel så är allting precis som vanligt. Nästa fil som vi var tvungna att ha med är filen index.php. Filen som bland annat innehåller loopen. Jag har i den här index en valt att anropa en funktion som heter getHeader som hämtar in min header. Sen skapar jag en div element som jag kallar för content och jag har valt att bryta ut min wordpress loop och lagt den i en fil som heter loop.php. Jag hämtar in loopen genom att säga get template part. Efter det så har jag en div-låda som jag kallar för Sidebar och hämtar in Sidebaren med hjälp av funktionen get Sidebar. Jag har en fotter som jag hämtar in med get-footer. För att det här ska funka så krävs det att jag har skrivit min fotter i en fil som heter footer.pop. Jag har skrivit min Sidebar i en fil som heter sidebar.pop. Själva headen ligger i filen, hör och häpna, header.pop. Så det finns vissa saker jag behöver förhålla mig till för att få det här att funka. Istället för att till exempel anropa funktionen Get footer skulle jag kunna skippa den raden och skrivit footen i den här HTML den här pop-filen. Om vi tittar på en vanlig sida så vi skulle väl kunna kalla det här för ett typiskt tema. Vi har ett headerblock. Vi har content del vi har en sidebar del och vi har en fotoblock ungefär på det där sättet skulle ett typiskt tema kunna tänka se ut och backar vi en sida så ser vi att precis exakt det där har vi precis gjort eftersom wordpress ser till att separera själva content ifrån hur det presenteras så kan du ha contentdelen här som den kan innehålla hur mycket som helst. Jag kan skriva vad jag önskar i sidbaren. Jag behöver aldrig ändra i min PHP-fil därför att det är upp till Wordpress-loopen att göra allt det jag ber den om helt enkelt. Nästa grej som kan vara bra att veta om för där kommer du att behöva veta är widgets. Så vad är då en widget? Det är en drag and Drop-modul helt enkelt som man kan lägga till och ta bort i gränssnittet. Det som utmärker en widget är att det är funktionalitet som man kan se. Det är inte någonting som ligger i ett administrativt interface någonstans eller så. En widget är en liten drag and Drop-modul som visar upp någonting. Om du vill visa upp vad som spelas på Sveriges Radio P3 för tillfället så är det en widget som du tillverkar. I en sån här widget så. Man brukar normalt sett ha widgets i Sidebar, men det finns ingen anledning. Man kan lägga en widget var man vill såklart, men för att ge stöd för att använda sig av widgets så behöver du ha ett tema där man helt enkelt definierar upp en yta som har den här ytan för att visa upp en widget. För att göra det här så är det två filer man behöver pillra i. Functions.pop var den första filen. Jag nämnde ju att vi har någonting som heter functions.pop som ligger tillsammans med index.pop och Style.css. Det jag gör är att i Functions.php skriver jag att det finns någonting som är en Sidebar. I Functions P P börjar, med, börjar jag med att säga Register SIDEBAR. Jag registrerar att det finns en Sidebar. Den här Sidebaren har ett name som är Sidebar 1. Före Widgeten vill jag skriva ut koden div -class är lika med Sidebar Widget. Efter widgeten vill jag skriva ut texten snedstreck div. Före titeln på widgeten skrivs ut så vill jag skriva ut texten h3 och efter titeln så vill jag skriva ut texten snedstreck h3. De sakerna vill jag göra i Functions .php. Sedan kommer vi till själva platsen där vi vill visa upp temat i sidebar det är ju där jag vill ha ytan att visa upp min sidebar. Jag skapar mig i den här filen en div-ruta med ett ID som är Sidebar 1 exempelvis. Och i den här så ger jag då ett anrop. Jag säger POP, Dynamic, Sidebar. Dynamic Sidebar är anropet som jag säger att för att helt enkelt skapa mig den här ytan på den här platsen så vill jag ha en Sidebar. Vilken sidebar jag vill ha? Ja, inom parenteserna där skriver jag helt enkelt name på den sidebaren som jag har skapat i Functions.php. Sidebar 1 står det som synes i Functions.php där på första raden, så det är det som jag skriver i min Sidebar.POP, alltså Sidebar 1, eller Sidebar mellanslaget för att vara riktigt petig och jag rekommenderar att man är just riktigt petig när man ska få de här sakerna att flyga. Så för att kunna få stöd för widgets i min, mitt tema så är det de här två sakerna jag gör. Jag skapar en fil som heter Functions.php innehållande typ det där och sen så skapar jag en fil som heter Sidebar.php innehållande typ det där och eh, tillsammans så kommer jag att få ett, en yta där jag kan helt enkelt dra in en widget och vilken widget jag har. Jag kanske har tillverkat den själv, kanske har laddat ner den från nätet eller något liknande. Så där. Nu kommer vi fram till nästa lilla grej som vi ska prata lite grann om och det är Childtema. Vad är då ett Childtema för någonting? Det är helt briljant. Det funkar på det sättet att eh, du har ett ursprungstema. Du har ett tema som du utgår ifrån. Ur det här ursprungstemat så skapar du ett så kallat Childtema. Childtemat innehåller alla förändringar på ursprungstemat som du vill ha. Och det är det du får helt enkelt. Så du utgår från ett visst tema. Du använder all funktionalitet, all stil som finns i det här ursprungstemat. Och sen så skapar du ett Child-tema. Det är ett tema som är tämligen litet och bara innehåller de förändringar som du vill se. Om du är, tycker att det tema är jättebra men du är så missnöjd med typsnittet till exempel, då använder du ett child-tema för att byta typsnittet helt enkelt. Alla teman kan vara ett föräldertema med en litet undantag. Ett tema som är ett child-tema kan inte vara ett föräldertema. Så man kan inte skapa, ska vi kalla det barnbarnsteman liksom. Du kan inte göra ett childtema av ett childtema helt enkelt. Det är bara två nivåer. Det finns ett parent tema och ett child-tema. Du kan inte göra ett barnbarn -barn tema så att säga. Det är den ena grejen att tänka på. child teman och föräldertemat måste båda finnas i den här Themes-mappen på datorn eller på den plats där du helt enkelt har ditt tema. Childtemat precis som föräldertemat måste innehålla style.css det behöver inte finnas någon indexfil eller så i barntemat men minimum så måste du ha en stilmall. Du kan till exempel göra på ett annat sätt men det minsta som du behöver i ett barntema är style.css Det som är grejen med Childteman är att allt som står i Childtemat vinner över det som står i föräldertemat. Om föräldertemat säger bakgrundsfärg vit och du i barntemat säger bakgrundsfärg svart så blir det svart. Allt som finns i Childtemat vinner. Om ditt föräldertema har en, låt oss säga, footer.php. som definierar upp en viss footer. Om du i ditt barntema gör en fil som heter också footer.php så är det det som vinner helt enkelt. Allt som finns i barntemat vinner över föräldertemat. För att få det här att funka så behöver du ha om du ska ha Child teman så behöver du även ha filen Functions .p p som importerar eh, två saker Functions.php behöver importera dels sig självt och dels barntemat så två saker behöver man i sin Functions.php. Exakt hur det där fungerar. Det står naturligtvis på manualsidorna på internetet om Child teman i Wordpress. Exempelvis så har jag här ett barntema. Jag har gjort ett barntema till Okej. Okay. Det som vi har med här är en headerfil eller en headerdel i min style.css och det jag säger här är att jag har ett namn som är My Child Theme. Det är namnet på mitt barntema. Jag har med en description, jag har med en version, en author och sen så kommer den viktiga raden template. Hästja. Okej, vad är hästja då? Hästja är namnet på mappen där föräldertemat ligger. Ni kommer ihåg att det fanns en mapp i Wordpress som heter VP Content och i den fanns det en mapp som heter Themes och i den mappen ligger alla teman. En av alla dessa teman heter Hestia, Så det jag skriver in som template är namnet på vad den mappen heter. Okej, nu har jag gjort ett barntema som heter My Child Theme. Den baseras på temat som heter Hestia. Det enda jag vill ändra är eh, först och främst fonten. Fonten vill jag så gärna ha som 14 punkters stor impact, alltså impact är namnet på typsnittet som jag vill ändra. Så det här är det som jag behöver göra. Jag behöver ange ett theme name. Jag behöver ange en template som då är mappnamnet på föräldern och sen vad vill jag ändra i det här? Nu har jag gjort allt som behövs i Style.css. För att få det här att flyga så är det en grej till som jag behöver. Jag behöver ha en Functions.php och i Functions.php det är där jag berättar att jag vill använda mig av det här barntemat. Hur man gör det här ändrar sig faktiskt lite då och då men sedan några år tillbaka är det på det här sättet som är så att säga det rätta sättet. I mitt barntema så gör jag en fil som heter Functions.php. Den här Functions.php ska se ut på det här sättet. Jag gör en funktion som jag kallar för i det här fallet Child Styles. Den innehåller två rader. Först är att jag länkar in föräldertemats stilmall. Det gör jag genom att be Wordpress att köra funktionen enqueue Style. Jag ger den därefter ett namn, jag kallar den för Parent Style. Jag skulle ha kallat den för vad som helst om jag hade velat. Jag tycker att namnet Parent Style ger mig som programmerare lite koll på vad det är den gör. <hör> Sen är det ett kommatecken. Nästa sak är vad är själva stilmallen och stilmallen hämtar jag in med hjälp av att fråga vad är templates directory URI? Alltså vad är det för länk till template directory? Template är ju den template eller den föräldern som jag använder mig av och jag frågar i templaten efter en fil som heter style.css den där raden ger mig förälderns stilmall. Hela <kör> magin ligger i funktionen Get Directory URI. Nästa grej är att länka in oss själva eller oss själva i form av eh, vår egna barnstilmall så att säga. Återigen, vpnq style. ger den ett namn i det här fallet childstyle. style. Återigen, Det kan vara vad som helst. Jag skriver in childstyle för det ger mig en bra hint om vad det är för någonting som jag hämtar in. Sen kommer magin. I eh, barntemats fall så skriver jag Get stylesheet Directory URI. Get Style Sheet Directory URI är helt enkelt <clears throat> länken till oss själva, vår egna barntemats stilmall är det jag länkar in. Och sen, nu har jag gjort funktionen så det enda som återstår är att kunna köra den och hämta in stilmallarna. Jag kör och hämtar in stilmallarna genom att säga Add Action, VPNQ Scripts, Child Styles. Okej, vad händer där? Eh, add Action. Jag kollar efter när någonting händer. Det är det som Add Action betyder. Jag letar efter händelser. Och händelsen jag letar efter är VPNQ-scripts. När händelsen inträffar att Wordpress laddar in saker och ting då vill jag koka på det här som man ser. Då vill jag snappa upp den här händelsen. När händelsen snappas upp vill jag göra någonting. Och det jag gör är att köra en funktion som jag kallar för Child Styles. Jag döpte ju min funktion till Child så Jag skulle kunna döpa funktionen i vanlig ordning till precis vad som helst. Men jag döpte funktionen till Child Styles så då körs funktionen Child Styles. Och eh, vad den funktionen gör, ja, det kan vi helt enkelt läsa i funktionen. Jag tycks hämta in ett föräldertema stilmall. Jag tycks hämta in ett barntemas stilmall och that's it. Så på det sättet så skriver jag en funktions-php för att använda mig av ett barntema till ett tema. Det som vi såg hände var att jag baserade mitt tema på föräldertemat hästiga. Jag är nöjd med allt i hästiga, bortsett från att jag vill så gärna ha 14 punkters impact typsnitt på min sajt. Så det jag gör är att jag gör ett barntema basera sig på ett visst föräldertema och byta det jag vill i barntemat, så på det sättet funkar barnteman helt enkelt.